Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna Look Fantastic februari. Det här är alltså den andra Look Fantastic boxen för i år. Vi har redan hunnit öppna en limited edition box och jag är omåttligt taggad. Så jag hoppas verkligen att den här videon går upp snabbt för er. Jag har en reklamlänk till Look Fantastic om ni vill stötta mig på kanalen och väljer att starta en prenumeration. Jag har också en rabattkod just nu och en vanlig reklamlänk där jag alltså tjänar lite på det handlar via. Jag skriver all sån information nere i kommentarsfältet. Men idag ska vi alltså i kommentarsfältet i beskrivning givetvis. Idag ska vi öppna den här. Den är väldigt väldigt lätt. Men jag hörde och jag vet inte om det är sant. Jo, det är sant. Det är inte längre en L-tidning i varje Look Fantastic. Jag måste säga att jag förstår varför. Samtidigt som jag är väldigt besviken för att L-tidningen är en av de största plusgrejerna för just Look Fantastic gentemot andra skönhetsboxar. Så det gör mig väldigt ledsen, men jag har också hört att månadens box ska vara extra bra. Så vi får väl se. Det här är alltså Look Fantastics Beauty Box och det här är månadens lilla skönhetsbox. Så här ser den ut. Oh, I'm excited. Ni vet att jag älskar att öppna saker, älskar att unboxa saker. Alltså hur fin färg har de inte valt. I love it, it's my favorite thing. Så nu ska vi se då. Oh, jag ska inte titta på allting, jag tar ut någonting. Här i är det, oh, älskar svampar. Det här är från märket Brushworks och det här är deras Wonder Complexions Bunch. Och den här ser väldigt mycket ut som Real Techniques svamp. Jag ska se här, det här är antalet svampar som jag just nu har igång och puffar då. Så jag älskar verkligen svampar, jag använder dem mer eller mindre varje dag. Och jättekul. CEVU Beauty Award Finalist. Ska vi känna på den här lilla busen? Jag bryter upp den här. Så ska vi se om vi kan känna hur den känns. Upp. Om det är lovande eller inte. Och den är ganska hård, men jag har en del av mina favoritsvampar är ganska hårda när de är torra. Så den får vi onekligen testa. Jag har en testarvideo som jag hade tänkt spela in kanske ikväll eller imorgon. Spelar ingen roll för er, ni lär ju se det om ett tag framåt. Och jag kanske slänger in den i det, för jag har inga nya verktyg i den. Men jättekul att få en svamp i boxen. Nästa grej är ifrån Project Lip Mask Prep the Pout. Det är en hydrating, smoothing och collagen infused mask. Det här är alltså en sån här läppmask som man sätter över läpparna. Jag har ganska mycket olika såna här varianter som jag inte har testat. Och det är mitt största pet peeve med såna här är att jag kan inte ens sminka mig liksom utan att den faller ner om jag till exempel har det under tiden. Jag gillar annars tanken på såna här jättemycket, men jag vet inte. Men ja, absolut, det här tycker jag är jättekul att få. Jag tror att det är många som tycker att såna här masker, både ögonmasker och läppmasker och sheetmask så är väldigt väldigt roligt och ja, men jag är excited. Alltså den här kan vi inte ha, plus att den var ju sjukt snygg förpackning. Den där får jag absolut testa. Så än så länge, 2 for 2. 2 for 2. Sedan är det ifrån märket ESPA, ESPA, Natural Beauty Inner Calm. Och det här är en detoxifying body oil. Åh, som luktar fantastiskt. Oops. Nu ska vi se. Åh. Jag älskar. Åh jävlar. Vad gott det luktade. Jättestarkt utav citrus. Men det luktar mer citrus som typ citronmeliss. Fattar ni så här typ väldigt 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 fräsch citrus. Men väldigt väldigt tungt. Jag ska ha lite på den andra sidan också. Jag gillar oljor, jag använder oljor mer på sommaren än på vintern. Men egentligen så borde jag ta hand om det. Jag borde smörja in mig typ när jag borstar tänderna, typ på kroppen. Och sen borde jag avsluta med olja. Men jag gillar glöd man får av det, jag gillar olja på kroppen. I like it. Luktar helt fantastiskt verkligen. Det är en liten glasflaska. Som ni kanske hör, en lite liten storlek men en jättebra testgrej. ESPA eller ESPA, jag vet inte vad man säger riktigt, är inte det billigaste. Så I'm excited och det är någonting som jag i alla fall kommer använda. Men storleken tror jag att folk kommer tycka är lite, lite liten. Nästa produkt är, oh sweet mother of lord och allt det här. Det här är ett illamasca läppstift.
och det är en mini. Jag visste inte att Illa Maska gjorde minisar på sina läppstift. Illa Maska gör någon av mina absoluta favoritformulas. Illa Maska är ju lättast att få tag i via Look Fantastic tycker jag. Jag har gjort många Look Fantastic videor på, eller ja det är också, många Illa Maska videor på min kanal. Och där brukar jag prata om det, att läppstift, åh jävlar vad fin färg. Okej, den här ska vi ta på direkt. Direkt. Det här är alltså, för preferensens skull, Illa Maskas Anti Matter Lipstick i färgen Bang. Och jag har ganska, oh, nu slängde jag iväg locken, jag har fått upp det sen. Jag har ganska många, nu ska vi se om jag kan få bort min läppfärg, läppstift, men jag har inte den här färgen för att jag har de flesta lite typ så här röda och rosa och typ jag har ett svart och ett grått och så. Nu ska vi se. Nu ska vi se. Jag slängde som sagt väg locket, men det här känns ju som att det här kommer vara fint. Nu är jag då ganska röd om läpparna. För jag har haft ett liquid lipstick på. Okej, fy fan fin färg. Åh, fy fanken vad fin färg. Älskar färgen, älskar också. Är det något matt läppstift som jag numera tycker om, så är det verkligen Illa Maska. De är matta utan att kännas döende på läpparna. Och jag har ju problem med eksem runt munnen, som ni antagligen redan vet om ni följer mig. Så ni, jag gillar inte när någonting är för torrt. Och det här känns fantastiskt. Och fy fan vilken fin färg. Jag ska leta reda på den där korken sen som flög iväg. Det är standard, du vet att jag slänger bort saker. Men skitkul. Det är två saker kvar. Nästa är ifrån Naobei. Och det har vi fått ganska många gånger. Men det här är deras Gentle Facial Toner. Och det här är anti-aging med raspberry, marshmallow och marigold extract. Åh jävlar vad gott den luktade. Undrar om det här är syntetisk doft eller, alltså typ med alkohol i, eller om det är så bara produkten luktar. Jag ser faktiskt ingen alkoholingrediens. I like it. Ja, väldigt långt ner kanske. Citric acid perfume. Linalol, det är dock de sista ingredienserna. Oj, oj. Jag vet inte. Jag tror kanske att det är den här oljan som luktar lite också. Men den här är jag taggad på. Jag gillar alltid att testa nya toners. Jag tycker att det är väldigt bra. Jag har också väldigt många syra toners. Så jag är glad att använda något sånt här Gentle Facial typ vitamin E toner från Body Shop emellanåt. Så den är jag jättetaggad på att testa. Hittills är allt en tub upp för mig. Sist men absolut inte minst, det här tror jag många kommer bli glada över. Det här är misomasken ifrån Filorga. Jag har säkert 5 såna här förpackningar. Jag har ännu inte testat den här, men det är ju någonting som är way up my alley. Och det är en smoothing radiance mask. Och den här brukar alltid vara populär. Det är alltid kul att få Filorga. De har hög kvalitet, ganska dyr prislapp och är ett allmänt roligt märke att testa. Och de gör ganska schyssta deluxizer. Alltså det här är ändå en stabil, inte en månad användning kanske, men alltså det är 15 ml, det är liksom en halv kräm liksom. Så att det är inga supersmå storlekar, vilket jag tycker om. Och jag kan inte släppa hur gott den här bodyoljan luktar. Så jättekul att få i Filorga. Så vad kan man säga då? Högst upp i boxen måste jag säga är svampen på delad första plats med Illa Maska läppstiftet. Så jävla fin färg. Verkligen. Jag tycker också tonen är jättekul. Läppmasken också. Misomasken hade varit jättekul om jag inte har några 100 såna här. Och jag gillar verkligen bodyoljan. Jag förstår att inte alla tycker om den, men jag tycker att det är jättekul att få i boxen. Så det här var verkligen en kul box. Jag kommer behålla alla saker, möjligtvis misomasken, beroende på hur många jag har uppe i min låda. Men jättekul box. Jag är jättenöjd. Är ni nöjda? Är det här en box som ni hade tyckt om att få? Glöm inte bort att lämna en kommentar här nere givetvis med era åsikter om produkterna eller allting sånt där. Och tycker ni om den här läppfärgen på mig? Ja, så jag gillar den verkligen. Ha en jättefin dag, glöm inte bort att använda mina reklamlänkar om du är sugen på det. Ha en jättefin kväll, dag, natt, morgon när du än tittar på det här, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!